Ja, idag är fredag och då tänkte jag att en vlogg skadar inte. Fast ni redan fått massa Åre-vloggar, för jag var här förra veckan. För idag ska vi åka lite skidor och imorgon ska vi åka lite skoter. Och tänkte jag att det kunde vara kul med en vlogg. Undrar om ni hör vad jag säger, för det blåser jättemycket. Du får skrika! Så det är askallt! Hej, nu sitter vi i en tvåstolslift som vi hittade. Jag har aldrig åkt den. Ja. Åh, jättesöt! Det blåser jättemycket. Just nu blåser inte så mycket, men på toppen. Eller inte toppen, för den är ju stängd såklart. Men liksom, så långt man kan komma, blåser det asmycket. Det är ju inte så kul. Ser ni hur mycket det blåser, eller? All snö blåser bort. Här är sjön! Jag kollar, det är lite soligt. Jag får berätta vad vi ska göra nu då. Köpa godis. Vi är bara godisaffär. Man får inte ha pjäxor här inne så vi får gå av och stå. Den står här i stupor. Men vadå? Allt för godiset, eller hur? Du är hemma. Och vi har köpt godis. Nu ska vi äta lite godis. Här är typ Emmys godissmak. Ja, här är min godissmak. Min är så mycket bättre än Emmys. Det är nog gott. Nu ska vi äta sushi. Och det ska bli jättegott tycker jag. Alltså straggel. När man åt skidor och så har man sånt här hår. Gud vad orange juice också. Här, kolla vad söta vi är. Vi tog dem här idag. Nej, igår gjorde vi. Kolla. Njoni. Sushi. Ja. Först ner. 1, 2, 3. Jag var lite halvt på att dö. Sådär, nu ska vi städa lite. Det är lite stökigt här. För att vi ska åka härifrån imorgon. Och det är bra om vi inte behöver hjälp på morgonen. God morgon. Jag vaknade precis. Därför jag ser ut som jag gör. Nu ska vi gå upp och äta frukost. Spring, Jossan, spring! Ska vi se vad Emmy äter en morgon från denna? Hon äter en tröremacka med salami. Och kanske lite apelsiner och ett glas juice från god morgon. Hejsan, jag ser ut som en rumpnis i rövmössa på riktigt. Men vi ska åka skot sen och jag hittar innan mössa hemma. Nu så har vi ställt klart rummet och sådär, så vi ska alldeles strax åka. Tyvärr. Här är mina grejer. Josefins släkt har en till stuga en timme härifrån som heter Åkroka och där ska åka skoter. Nu är vi i deras stuga och kolla vad fin, nu sitter vi i utrymmet. Vi har precis ätit semlor. Och nu ska vi klä på oss så vi kan ut och åka skoter. Och jag är lite rädd, jag vet inte om jag vågar köra för jag kommer göra sönder något. Känns lite stelt filma hos Josefins släkt. Nu är vi redo. Oh, en skoter, en till skoter, en till skoter, en till skoter. Det är så man tar sig här. Polisen här åker skoter. Nej. Jag är redo! Alltså mina ögon frös en platta så mycket jag ser inget. Tell me what to do.
round. I was ready to slow down. Så där, nu precis kommer jag in. Jag har fått en massa. Tänk att min bär här i. Det var askul, eller hur? Ja. Alltså det var så kul, nu vill jag ha en skoter. Josefin sa att hon vill ha ett sommarjobb. Och så sa hon såhär, jag måste kunna välja dagar. Man har ju sommarjobb såhär fasta veckor. Nej, man måste kunna välja dagar, om det är fest någon dag måste jag kunna gå över den. We'll be right back.